allihopa! Hjärtligt välkomna ska ni vara till Dobido den afton. Alltså våra gäster idag, det är ju fyra stycken som är ganska snabba i käften. Så idag kan det bli faktiskt lite debatt här inne. Det kan bli en riktigt tuff debatt. Kanske inte som i Ukrainas parlament dock. Sådana här debatter tror man ju egentligen inte finns i Sverige. Men det är faktiskt så här, redan för många, många herrans år sedan så var det faktiskt sådana debatter i just Sverige. Abraham Lincoln sa en gång att människovärdet är bra, men det kan heller inte köpas för pengar. Amerikanska presidenter har väl inte alltid rätt, professor Hawking. Så är det. Och sådana debatter, vi ska akta oss lite för de riktigt tuffa debatterna idag. Men det kommer bli kamp och vi är framme vid första minuten. Bakom ryggen på dig nu, Hans, kommer dyka upp ett tv-program, ett svenskt sådant. Okay. Och det gäller nu för Tina att visa med kroppen, med sitt sätt att vara, med sin skönhet. Vad detta kan vara för program. Oh, du fattar. Är ni redo? Ja, men. Oh, ja. Bra. Då är er första minut redo att ta sin början. Du slår någonting, hugger, ja, slår. Hon... Tennis. Ja, tennis är bland annat med. Sportspegeln heter rätt. Bra, första... Spegeln... du ska rita något på... Ja, gör han små... Du ritar på... Vad är, ja, det, vad du... är det han gör? Han har små... Visa med fingrarna. Du har små tavlor, fyrkanter. Ja. Och han ritar såna. Vad heter de? Fyr... Ta... Han har små... Om du gör så med fingrarna, du vet sådär. Ja, så. Kross! Kryss! Kryss, jag heter det! Det här är bra. Du är upp för någonting. Ja. Hon är på en... Hon är på en båt. Ja, båt, ja. Rederiet. Rederiet, snyggt! Där. Du klär av dig. Ja. Vad heter det? Du strippar. Striptease. Ja, striptease. Bra. Det var tiden ute. Du hann inte göra dansbandskampen, men du började väldigt bra. Fyra poäng. Varsågoda, vänner. Chris. Ja, men så jävla dåligt. Fyra poäng. Och mer ska det bli, för här kommer er första minut. Plus. Ja, plus är rätt. Så sång, ja. Singalong. Ja, sjunger. Nästan. Idol. Det är många som sjunger. Idol, många. Melodifestivalen. Nej, det är ännu mer. Körslaget. Ja, ännu mer. Ännu mer? Ja, det är alla sjunger kan man säga. Allsång på Skansen. Ja, det är det. Oj, oj, oj. Du kör rally, någon slags rally. Det är någon slags bil. Bil, jaha, du menar någon sån här bilprogram. Ja. Bra tänkt. Ja, nej. Bil. Ja, hon är samtidigt så är hon lite läkarutbildad faktiskt. Bildoktor. Ja, Bosse Bildoktor, det är rätt! Ja, gå? Han går på något. Går balanserad? Ja, på... Han går på linjen. Det är Linus på linjen, faktiskt. Men ni fick inte poäng för den. 4-3. Kom, vi går fram och leker. Kom. Det är en liten men stadig ledning har ni tagit när vi har kommit fram till skivbacken. Det är sådana där låtar man minns från förr. Ofta är det de där låtarna som man liksom blir så enerverad, jobbiga. Alltså man hör dem hela tiden i radio, de spelas överallt. Men man kommer liksom aldrig ihåg vad hette den där gruppen. Som till exempel, oh Black Betty, Ram Lam, oh Black Betty. Kommer ni ihåg vad de heter? De heter Ram Jam. Där ser man. Alltså, de. Ja. Det är de. Ja. Snyggt omslag, by the way. Ja. Nu ska vi börja själva tävlingen. Och det är faktiskt så att vårt husband har första låten. Och den är svensk. Snabbast på knappen nu. Varsågod. Tina och Hans trycker. Och Rigmor och Peter är en nanosekund efter. Vi får se. Angel. Sommaren i City, Angel. Nej. Style. Style, style säger ni. Just. Då tittar vi vilka det är. Angel eller Style? Varsågod. Dina ögon var så blå, men jag visste inte då att
sommaren. Rålande. Bra låt. Jättebra låt. Kanske inte som Betty Retty Bad Retty som du sjöng, men bra låt. Kanske inte lika bra. Sådär. Hur har man sån information i huvudet? Liksom, att de heter Angel? Man är lite sjuk. Man är lite sjuk. Så är det. Och hela texten dessutom. Helt sinnligt. Sommaren i City 1990 kommer ihåg den. Vi ska se vad ni kommer ihåg av 1990. Kjell-Olof Feldt avgår som svensk finansminister. Ni minns också att Stefan Edberg vann Wimbledon-finalen. Woken blev detta årets julklapp, vilket är lite kul. Nelson Mandela släpptes ut ur finkan efter 27 år i fångenskap. Men vi går tillbaks till tjejgrupper. Minns ni att Ain Busk Singers släppte sin första singel? Det gör ni, ja. Ja! Vad hette den? Lassi måste det vara. Ja, det är Lassi. Jag mötte Lassi. Helt rätt, det är poäng till er. Snyggt jobbat. Var det en fråga där? Ja, men de är så snabba. Vi får lista ut frågan. Nu går vi till en annan hit som fick nästan alla faktiskt att köpa snickarbyxor. Bandet. Oj! Jag tog det på snickarbyxorna. Där hade jag två att välja på. Och så tog jag bort den ena när jag hörde dem. Så snabbt kan man inte trycka på den. Jo, det var, jag det, vet vad jag hade för att välja på? Bay City Rollers. Nej, jag hade Drängarna. Och då kunde det bli den här, vill du bli min fru? Ja. Och det blev det inte, utan det blev Come on Eileen med Dexys Midnight Runners. Du är strålad. Vi tittar på Dexys Midnight Runners. Hans Rosenfeld! Alla har snickarbyxor. Och det hade man själv också, för man gick igång på dem. Men det lite. Var inte snyggt ens då, vill jag minnas. Nej, det var faktiskt inte det. Undrar om det modet kommer tillbaks. Har du det när du snickrar hemma? Frågar du mig? Ja. Jag snickrar aldrig, snälla du. Är det någon som är som snickrar? Ja. Nej, det är ett meningslöst fråga faktiskt. Midnight Runners tar oss i alla fall till midnattsloppet som löps Stockholm, Göteborg, Fredriksberg och Helsingfors. Det är 10 kilometer långt. Och om man ska avverka en maraton däremot, hur långt springer man? Tina Hans, ni är så snabba på knappen. Ja, det är det som är. Där skulle man ju... Där skulle ni ha tryckt. Ja. 4,2. 42 kilometer. 42? Nej, det är väl 3,8. Just det. Om man springer så långt som jag springer maraton så springer man 3,8. Men rätt är att springa 4,2 faktiskt. Så det är ett poäng. Lite rätt. Och då så att ingen hemma tror något annat så är det 3,8 meter jag menar att jag sprang, alltså inget annat. Det är faktiskt så att vi ska ha ytterligare en sån här one hit, vet jag inte om detta är, det kanske är lite one hit, men den är lite bonus för er idag och den är också svensk, så här gick den. Peter är Vråls. Ja, det är den här... Arne. Nej, da, det är Johan... Rosen. Kvick, ja. Arne Kvick är faktiskt poäng. Jättebra emot det. Det är hopplöst för dig. Det är hopplöst för dig. Jag vill inte gå här och drömma. Visst är det här skön då? Alltså, vi gör så att vi tar och tittar på Arne. För han är här hos oss. Välkommen Arne Kvick! När man söker stunden sorger glömma, är det skönt att vaken gå och drömma, glömma att lyckan flugit av sin kos och att du ej fick min röda ros. Till just nu idag så köpte jag en liten ros i en blomsteraffär, en rosröd som blod, så att ni förstod att det är er som jag håller kär. Ah. Hej Lasse! Hej Arne! Lasse, jag ger Annika, hon var med och köra. Ja, det är rätt. Jag lovar dig Lasse, du ska få en skärm av att det är så bra att leda på grannet. Åh, det är kvick! Underbart. Det är alldeles tårar i testen. Arne kommer från Bollnäs och turnerar under en period tillsammans med en annan artist, tillika bandyspelare från Bollnäs. Vem? Tina Hans? Det måste ju vara Snoddas. Det är Snoddas och så får man poäng. Ni har 9 stycken poäng. Rigmor och Peter har 4 och vi lämnar skivbacken för nu.
dags för minnesluckan. Ni vet, det finns 5 par. Det finns 2 stycken elakingar. Det gäller att para ihop dem. Och det gäller att sjunga lite fiffigt sådär på låtarna. Men ni har bara 5 sekunder till ett förfogande. Eftersom detta är SVT och vi vill gärna stå för rättvisa och riktighet, så vill jag att vi lottar detta momentet. Och det gör vi då med hjälp av publiken. Och jag vill att ni tar fram gröna lappar för grönt lag, röda lappar för rött lag, och håll upp dem nu. Och eftersom vi varken har ett rött eller grönt lag, så är det Rigmor och Peter som får börja idag. Ska vi se, vad vill ni börja med för siffra? Peter, ska du börja då? Säg någonting. Ja, men vi börjar på 12:an. 12:an börjar vi med. Botten med. Där nere. Nej. Lysande. Den ska vi låta bli, kan man säga. Tina och Hans. 4. 4. Där har vi dem. Oj, vad roligt. Vila vid denna källa, vår lilla frukost vi framställa. Rätt vin och pimpinella, och en beskjuten begasin. Ditt middagsvin sku vi ur krusen hälla. Nej, inte det. Jo, gärna för mig. Hovla. Jättebra! Ja, tack. Strålande, vilar vi denna källa, där hittar vi absolut vindruvor. Där har vi det. Vad vill vi plussa på den med då? Tar det. Inte 12, tycker jag. 8. 8, till exempel. Ja, då ligger vi bredvid varandra idag i klasar. Nej, där låg lilla gubben. Han stänger vi igen och stänger igen den. Inga poäng, men Rigmor och Peter, ni har chansen. Nu väljer jag 3. 3. Ja, ah, vad blir det för låt på han då? Ja. Och vad du är söt, du kära lilla ponny. Vad du är söt, du kära lilla häst. Jag säger ingenting, du kära lilla ponny. För det är den jag gillar bäst. Bra. Och sen tar vi 8. Sen tar ni 8. Jättebra. Gör ni helt rätt, då har ni 8 poäng. Peter. Och det känns så bra. Vad duktigt. Och nu kan, nu kan ni fortsätta dominera. Mm. Ja, då tar jag 5. 5? Nej, men vad är det frågan? Då kan vi ta allt utom 5 och 12. Nu kan ni ta allt. 4, för den vet vi. Ta något annat då. Ska vi ta, då har vi 10. 10. Ja, den roliga gubben. Den härliga killen. These boots are made for walking, and walking they will do. And one of these days they gonna walk all over you. Ah, du tänker så. Du tänker, hur tänker du, Hans? Jag tänker Italien i stövelform. Just det. These boots. Väldigt, väldigt bra. Stövel, så. Så kommer man vidare. Nu vågar jag inte mer. Vad sätter vi honom? Han på 2, tror du, bredvid hästen där uppe. 2. Vi kollar om Berlusconi ligger på 2:an. Ja! Det är poäng. Snyggt. Och ni får dessutom fortsätta. Ska vi ta 11? Absolut. Ska vi ta 11? Ja, 11. Nu tar vi 11. 11:an. Ja. Där låg Diana Ross, tänkte jag, men det är hon Oprah Winfrey, eller vad ni säger. Jag tror vi förstår. Det är opera. Aha, nu fattar jag. Det tog ju ett kvart. Värktabletter, vad är frågan? Ja, bra Tina. Jättebra. Bästa är att inte jag fattar varför. Det är en sån här opera. Opera Winfrey. Nu ska vi hitta Winfrey någon annanstans. Ska vi prova 7? Eller 1? Vad säger du? 7. 7. Där låg den gamla... Nu måste vi ha på. Så. Då får Rigmor och Peter köra. Ja, nu tycker jag du säger något som... Ja, då tar vi 1:an då. 1:an. Där ligger den. Det är bra. Nej, men vi tar den. Nej, blinka lilla stjärna där. Hur jag undrar var du är. Kan jag blinka i min syn. Likt en diamant i skyn. Ja, och sen. Ni får fortsätta och ni tar lite med 7:an. Då får ni poäng. Varsågoda. 5:an och 12:an ska det inte vara.
Nej, inte fyran heller. Nej. Så vi har 6 och 9, det spelar inte så stor roll. Två stycken poäng kvar finns att hämta. Vart börjar ni? Vi bara väljer, vi tar sexan. Ja. Sexan? Vi kollar på sexan. Ja, det är det. Där tänkte jag på den här filmen som hon har varit med i. Just det. Och 5 sekunder har vi till vårt förfogande. Sen. Purple rain, purple rain. Den heter nämligen purple färg. Ja, snyggt. Just det. Purpurfärgen var hon med i. Hon sitter på 11. Hon sitter också på 11 och får där ytterligare ett poäng. Sista poänget. Hämta hem det nu. Ja, tar vi 9. Jag vet. Bort allt vad oro gör, bort allt vad hjärtat väljer. Bäst att man väljer bland dessa du täljer. Sing in i kör. Granne, är du som jag gör? Vill denna hålla dig för? Var det var läcket, var det oläcket? Vi månsen gör. Strålande, bort allt vad oro som vi har druckit. Eller inte druckit, men vi har sjungit den många gånger. Vad vill vi para ihop den med? 12. Nej, 4. Det är sista poängen. Minnesluckan är klar. Ni får poängen. Rigmor och Peter, 8 poäng. Tina Hansson, 10 poäng. Vi går vidare. Äntligen ska vi då landa i vårt arkiv, det första arkivet denna afton, om något som är ganska självklart faktiskt. Ämnet är ärlighet varar alltid längst. Det är ju självklart. Och man kan, nu kanske vi får se sådana där som liksom luras och sådär, men det, vi tänkte visa på ett helt annat sätt att ärlighet varar längst, och vi vill visa på de som verkligen är riktigt ärliga i sina intervjusituationer. Varsågod. Adam Myra. Det är alltså Adam Ant, ni ser här, som sitter i soffan bredvid mig. Adam Ant som kommer från England. Han har väldigt fina kläder, jag ska snacka med honom sen. I think you're not a great fan of Ingmar Bergman, is that true? Ingmar Bergman, there's rather heavy films. I've seen one or two films by those. I'd rather go and see Star Wars, being quite honest. But, you know, a lot of people like that stuff, that's great. Han föredrar alltså Stjärnornas krig mot Ingmar Bergman. Det tycker han har rätt, tycker jag. Allt som gör livet bättre. En applåd för det, kanske. Alltså jag tycker hans... Jag var så kär i Staffan Smiths intervjuer, för han var verkligen... Han börjar hela intervjun med att säga Adam Ant, Adam Myra. Legendarisk intervju. Ingen kan intervjua som honom och ingen kan älska som vi, sjöng gruppen Grace i filmen med samma namn. Vem spelade den kvinnliga huvudrollen i denna filmen? Då var hon blott en flicka på 18... Var det inte Isabella Scorupco? Det var Isabella Scorupco, och ni får 1 poäng. Varsågod. Du ser! Isabella tar oss till lillprinsessan i Danmark. Prinsessan Isabella som är 3 år. Och då har vi kommit in på kungahus och barn och ärlighet var ju längst var ämnet. Så nu ska vi se vår svenska konung. Han är ärlig som få i intervju. Britta Wensten och Kristoffer Nasse lyckas med vad många gått bet på. Brukar kungen se på barnjournalen? Jag måste nog svara ärligt att jag måste nästan returnera den frågan och fråga när går barnjournalen? Barnjournalen går på lördagar klockan 19 i TV1. Ja, men det här programmet kommer jag givetvis att försöka titta på. Ja. Det kanske ni också kommer göra. Ja, vi måste alltid se på det. Vi måste göra det. Ja. Ja, det vår konung är alltid ärlig, det är rätt. När vi nu då har kommit in på vår royalistiska bana så och Karl den 16 Gustav som blev vår konung 1973. Men vad hette hans farfar? Han övertog titeln ifrån. Rigmor och Peter trycker och säger. Det var ju Gustav den sjätte Adolf. Alldeles riktigt. Ja, snyggt jobbat Peter. Poäng. Gustav sjätte Adolf. Gustav sjätte Adolf. Ja, vad härligt. Vi lämnar nu kungahuset för denna gången och fortsätter med plikten framför allt. Plikten framför allt. Hade han som motto. Ja. Kommer du ihåg vad någon annan kungar hade för motto? Sverige i tiden. Sverige i tiden. Plikten framför allt tycker jag är bra. Ärlighet vara längst har vi ett ämne som heter och som jag tänkte fortsätta med nu.
Ärlighet kan ju vara så där. Alltså, ärlighet kan vara brutal, den kan vara sårande, den kan vara hemsk. Och jag hoppas att de här tjejerna ni ska föra sjunga nu inte riktigt står för det de menar och säger här. Alla karar borde skjutas, utom bror min och min far. Ja, alla karar borde skjutas, men min man kan få vara kvar. Andra bullar var detta. Med låten Alla killar borde skjutas. Och en kille som faktiskt kunde skjuta, det var Clint Eastwood, kan säkert fortfarande. Mannen som är spagettivästen kan man säga. Men vad heter hans producent och skapare? Sergio Leone. Sergio Leone. Ja. Snyggt uttal dessutom. Oh, bra, 12 poäng. Ja. Serge. Inte 12 poäng, men 1 poäng. Ni har 12. Alltså det här med att veckla in sig i lugner, alltså det är ju aldrig riktigt bra. Nu ska ni få se ett klassiskt klipp på detta. I did not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky. I never told anybody to lie, not a single time, never. These allegations are false, and I need to go back to work for the American people. Thank you. Ni ska veta det där med, och detta är viktigt att ni tar med er nu. Varför, om man har gjort något litet löjligt, det är ju lika bra att säga som det är. Varför veckla in sig en massa onödiga lugner? Det är ju alltid så att det blir bara fel till slut ändå. Det är ju helt värdelöst. Man måste... Det låter jättebra det du säger. Det var inte så, för grejen var så här. Jag skulle betala in, alltså hela restskattsgrejen kom. Och, alltså det var en annan firma, för jag skickade över papperna. För de skickade ut hela skit. Jag säger ingenting utan advokat. Nej men alltså, jag är bara här för att säga att kan du inte snabba på det lite grann, för jag ska göra Uppdrag granskning här snart, va? Så att om du bara, förstår du? Ja, nej, men vi klarar det, är helt minuter, okej, så det är lugnt. Det är bra. Men jag ändå är här, kan jag inte önska mig en låt? Självklart. Alltså den bästa slagen någonsin. Ja. Volare. Volare. Ja, vi kör en låt för dig. Det är bra. Vi tar du kan ingenting ta med dig dit du går. Det blir alltid lite svettig när han kommer faktiskt. Det har blivit dags att titta till lite artistsaker som ni har gjort tidigare i karriären. Förra gången du var med hos oss, Rigmor, så visade vi något alltså väldigt konstigt på dig. Och då tänkte vi så där, eller vi sa så till varandra efteråt, att men det hade varit så gott att visa hur otroligt begåvad och duktig du är. Så det tänkte vi göra idag. Visst är vi snälla. Varsågod. Under vår mörka färd kan ljus och värme gro. Mitt i en frusen värld kan ändå kärlek bo. Den bär på livets märg och ger din ros ny färg. Med salig kraft den når in till din vintersjäl och växer till en vår likväl. Åh, Gud, vad vackert. Tack så mycket. Vi ville ha det så idag. Alltså, här brukar jag ju ibland vara lite picky och elak, men vi ville verkligen visa. Du sjunger så ofantligt vackert, så jag ville visa det. Underbart. Tack. Riktigt, riktigt bra. På tal om sång, Peter, så har vi gått vidare. Alltså, hur är ditt förhållande till Alice Babs till exempel? Ja, jag tycker jag är en fantastisk människa som har gjort otroligt sånger. Ja, du gillar henne väldigt mycket, vet jag. Ja, det gör jag. Jag gillar egentligen all sån här gammal hedlig svensk musik. Jag skulle vilja att vara med hemma hos dig när du skrev det vi nu ska få se. Detta numret skulle jag vilja ha varit med när du uppfann. Varsågod. I wanna be as Alice Babs, but Alice Babs, she don't wanna be as me. I wanna be as Alice Babs, but Babs don't wanna be as me. Yeah, but Alice Babs, I wanna be as Alice Babs, but Alice Babs, don't wanna be happy. Yeah, Oh my God. Vad har ni hittat det där? Det är ju 30 år gammalt. Jag blir överlycklig när jag hittar det i alla fall, kan jag säga. Vilket kul att se, men det finns inget dokumenterat, för det var sån
Jo, det finns det. Avantgardföreställning. Den fanns dokumenterad och vi hittade den naturligtvis. Peter, Rigmor, dags för scenen. Bandet står och väntar med öppna armar. Så ska vi ta och Tina och Hans, ni ska få en lite svårare fråga nu. Mm-hmm. Och det här är lite nördkunskap så där som man ska veta. Vilken grupp det här handlar om kommer ni absolut att veta. Men för en poäng så vill jag veta på vilken av gruppens alla skivor som denna låten hör hemma. Vad den fanns på för platta från början så att säga. Mm-hmm. Och vill ni ha tre poäng så vill jag också veta med vilken sångerska denna grupp gjorde en inspelning av låten. En inspelning som placerade sig på första platsen på Svensktoppen under ett antal veckor när det begav sig. Ni förstår när ni får höra låten och det får ni nu för det är dags på scen för Rigmor Gustafsson och Peter Wahlbeck. Var är din vår och den sommar? Den som var min och din. Hur gick den sång vi sjöng en gång? Hasta mañana, vi ska ses imorgon. Dessutom naturligtvis vårt fantastiska husband under ledning av Marco Tobira! Tack vänner! Jag älskar musiker och livemusik. Det är så otroligt skönt att ha er här. Ni är bäst i hela världen. Ja.
Tina Hans, nu är det ni som ska vara bäst. Får jag bara fråga om jag förstod den andra frågan? Ja. Det är en annan sångerska du är ute efter. Just det. Vi är ganska säkra på att det var ABBA. Ja. ABBA, Asamadjana, och vi tror att det är från Waterloo-skivan. Waterloo-plattan. Och sen, så då vill jag vänta lite Hans. Då vill jag säga, ja, det är det. Och ni har nu en poäng. För att klara tre så måste ni klara båda. Men jag vet bara en som jag tror mig veta har sjungit det. Och det är Lena Andersson. Och ni är så duktiga i ert lag. Ni har 3 poäng. Snyggt jobbat. Ni är så duktiga i ert lag så jag tar fram textremsorna. För nu är det faktiskt, de här är ju grymt svåra eller grymt lätta. Det beror ju på vilken flyt man har. Och här kan du... Oj, shit. Du, ni har en liten versrad och ni har en refräng till mig. Absolut. Vad är det för språk framförallt? Penso c'è un songo, così non ritorniro, ma io putti putti. Va, förlåt. Vad sa Janne Josefsson? Ni fick ett poäng. Tack. Mm. Nu, vad med nu? Dansa på min mage. Det är sensuella Isabella. Sensuella Isabella. Nog talat om Ledin. There's no need to be unhappy. Det här ska Peter, denna är nästan din alltså. På något sätt känns det som att du var med i denna gruppen. Alltså det är mer, vi säger så här då, en indian, en cowboy, en polis, en brandman och en... Det är sätt och pent en box. YMCA. Det är sätt och pent en box. YMCA. Lycka lever. Bra! Vi måste tänka. YMCA var det. Här är skönt. Det här är lite våran ålder. Så här. We spent a night in Frisco and every kind of disco. Yeah. Vi måste tycka om... One night in Bangkok. Ja, det är just det. We spent a night in Frisco and every kind of disco. Just det. Benny Andersson rappade loss. Ghostbusters! Ghostbusters! Don't blame it on the sunshine. Don't blame it on the moonlight. Don't blame it on the good times. Just blame it on the broken. Don't blame it on the sunshine. Don't blame it on the moonlight. Don't blame it on the good times. Don't blame it on the broken. Oh, vilken bra låt, Jackson 5. Det gav er ytterligare ett poäng. Tina och Hans, ni har 19 poäng. Rigmor och Peter, ni har 9. Men ni kommer nu. Ja. Så gick då starten för det 60:e Vasaloppet. Och när över 10 000 åkare ska iväg på samma gång så kan det bli lite rörigt. Och ämnet då i våran andra arkivomgång är ju naturligtvis ju mer vi är tillsammans, självklart. Och därför fick vi se Vasaloppet och därför får ni nu se artister som ni kanske inte är riktigt så vana vid att se just tillsammans. Varsågoda. Vi nynnar en vacker visa, vi trallar en vanlig trapp. Då lutade tornet i Pisa, då föll Niagaras fall. Vi tog oss en paus och en pilsner, men basrumma spelar på bom. Det var samma år som Eldkvarn, Dalén och Sundsvall och Rom. Vi kommer från öster och väster, vi kommer från syd och från nord. Nu upplöses våra orkester, musik efter vårat bord. Per Egges, Lasse Lundahl, Johannes Brast och Kjell Bergqvist. Vi ska koncentrera oss på Kjell Bergqvist. Han ska faktiskt spela Åsa-Nisse nu i en nyinspelning. De ska göra denna klassiker. Men mellan 1949 och 69 så gjorde man hela 20 stycken Åsa-Nisse-filmer. Vem spelade Åsa-Nisse i 19 av dem? Man kan ju inte få minuspoäng. Nej, man kan ju inte få det. Det är ju jättebra. Sigurd Wallén.
Nej, det hette han inte. Sigurd Wallén. Nej, men det, eftersom det var 30 i publiken så nej. Vad är det han heter? Vem är Sigurd Wallén? Sigurd Wallén är han som inte spelade Åsa-Nisse i alla de här... under den perioden. Ja, vad är det han sökte? Men rätt svar var faktiskt John Elfström. Precis, heter jag kunde det. Jag kunde det. Visste publiken det? Ja, alla i publiken visste det. Alla där hemma visste det. Alla i hela Sverige visste det. Det är dumstrut på. Nej då. Ni får fler frågor istället. Vi lämnar Åsa-Nisse och tar oss till saker man ska göra tillsammans. Man kan göra till exempel en middag tillsammans. Man kan ha bjudning tillsammans. Man kan mysa tillsammans. Eller så gör man helt enkelt raketen. Ja, vi ska göra raket. Men då tycker jag att alla barn ska vara med och göra raket. Då ställer vi upp oss här och visar. Och så är alla barna med och gör vi raket. Vi börjar långsamt och så smäller vi upp och då ropar vi. Bra, ropar vi. Och då börjar vi. Bra! Sigge Cirkus heter programmet. Där de gjorde denna klassiska raket. En annan klassisk raket är faktiskt den som landade på månen en gång. Med Neil Armstrong och Buzz Aldrin som fick sätta fötterna då på månens yta. Men en astronaut han fick sitta kvar i omloppsbana. Stackaren åka så långt och ändå inte komma fram på något sätt. Vad hette han? Jag kan säga att hans efternamn är samma sak som en drink som börjar på Tom. Han heter... Buzz Aldrin. Ja, han var på månen. Men Michael Collins satt där i rymdraketen. Men någon måste göra det, antar jag. Ja, det är ju ett gig som många har tagit genom åren. Laika hade det också tidigare. Vi lämnar nu rymdmännen från Apollo 11 som var tillsammans. Ju mer de var tillsammans. Vi tar ett annat härligt gäng. Här ska ni se ett sånt här skönt klipp som ni bara ser hos oss. Ni ska få se en sån här skön sommarserie som alltid fram. Om man tittar riktigt noga nu så ser man Sveriges bästa fotbollsspelare genom alla tider. Bertil Bebben Johansson skymtar förbi. Och dessutom så ser ni Kristina Skolin. Och hon är lite, hon och Hans Wahlgren är lite sådär nykänd. Kära, vilket ni kommer att märka på Hans. Över hela stan, ha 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 ha. Solsken hela dagen, nu är det solsken hela dagen. Vilken härlig dag, ha ha ha. Man blir härlig glad, ho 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 ho. Hela livet ler, ha ha ha. Kan jag önska mer, ho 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 ho. Alla pojkar och små. Blir så söta då, ho. Hans, ring mig, jag lovar att jag ska skicka den tejpen till dig, jag svär. Kristina Skolin ska vi prata om. Naturligtvis denna fantastiska skådespelerska. Och var med och spelade. Framförallt, alltså den rollen som jag tycker där är hon underbar när hon spelar mot Börje Ahlstedt i Fanny och Alexander av Ingmar Bergman. Då. Den är nominerad till 6 stycken Oscars 1984. Och det är den svenska film som har vunnit flest Oscars. Filmen vann då 4 av dessa 6. Nämn en kategori som filmen tog hem. Peter och Rigmor tycker och säger? Ja, det var till exempel bästa manuskript, det var ju bästa kläder, det var ju bästa scenografi, bästa biroll. Du är uppe i 19 Oscar. Bästa regi. Bästa kostym, bästa scenografi hade du helt rätt i och det är poäng. Men var det inte med manus? Bästa foto, Sven Nykvist, och så bästa utländska film också. Ja, bästa utländska. Den var också nominerad till bästa regi och originalmanus, men den vann de inte utan det gjorde filmen Roll Thunder. Ja. Men ni får poäng! Ja. Rigmor och Peter får 10 poäng och Tina och Hans har 19. Men nu är det ju så där hemma att nu har vi kommit fram när vi ska stänga arkivet. Men innan vi gör det så måste vi ju visa er ett sånt här klassiskt klipp som vi har hittat. Och nu kan jag bara säga, ta fram alla DVD-er, alltså ta fram videogrejerna. Banda detta ni nu ska få se. För detta är faktiskt någonting som ni kan ha med er. Och ha med er när ni ska ut på picknick och sånt där. Det här är väldigt viktigt. Det här är någonting som ni absolut måste kunna. Här har jag en banan, ni ser, det är en... banan som är förpackad så att det är 3 bitar i den då. Det är för 3 personer. Öppnar jag den då så här så att säga. Så kan jag se då. Oj, där ramlade ni ser. Där kom det en och där. Där ser ni att det är 3 bitar i den bananen. 3. Vart får man tag i dem? Ja, man gör dem naturligtvis själv. Ganska enkelt. Här har jag en vanlig banan. Så har jag en stoppnål här.
Då tar man någon åt de här kanterna så finns bananen. Så för man in stoppnålen rätt ner så man känner att man kommer till andra skalet. Och så drar man åt bägge sidor så här, drar längs kanten på skalet. Och sen då när kompisarna kommer hem, då öppnar man bara bananen så här. Så där, så ser man då att den där biten, den är till dig den. Portionsförpackad banan, det är någonting som ni bara måste lära er kunna, för överraska folk verkligen. Aj, aj, aj! Det är ändå 2002. Ja, detta är 2002. Ja, det är, ja, är det nästan som det faktiskt jag kan lova er att vi får nog visa den en gång till under denna serien någon gång. Vi får putta in den. Tina, något som vi inte ska visa en gång till är detta du strax ska få se. Alltså, vi har visat roliga klipp på våra medverkande och vi har visat väldigt roliga klipp och vi har visat fantastiska klipp. Men frågan är om vi någonsin har visat ett sånt sött klipp. Nu vet jag inte om du kommer att sparka till mig på smånbäddet eller om du kommer att pussa mig, men det här är väldigt, väldigt fint. Du kanske ska ta och presentera gruppen. Vad heter, vad kallar ni er för? Vi kallar oss för Hummingbirds. Då tänkte jag fråga dig, Tina. Det här var ursprungligen din idé. Hur kom du på det här att ni skulle bilda grupp och allting? Ja, jag tyckte väldigt bra med musiken och jag ville jättegärna starta en sån grupp. Ja. Och då följde sig naturligt att alla gick av Fredrik musikskola. Alla bodde i Bromma. Ja, men det här är Hummingbirds. Ja. Alltså, vi träffades när vi var 12 år och vi umgås fortfarande. Ja, det är därför du hade sån koll på stämmorna. Några låtar kan vi fortfarande. Ja. Men är du ute och giggar? Nej. Nej. Är hemma bara. Nej, vi sjunger på alla fester. Ja. Underbart. Ja. Jag blev så glad när jag hittade det. Oh, Gud. Hans, ja. Rosenfeldt. Ja. Du har skrivit för bland annat en av Sveriges största dramaserier. Ja, dramaserier är det ju. Ja, det var det ju, får man säga. Ja, Rederiet. Ja. Hur viktig är imagen så att säga när man skriver? Alltså hur... Alltså, vart är du på väg med? Ja, jag vet inte riktigt än faktiskt, jag får se. Alltså regissörer har ju ofta basker, ja. Programledare i Göteborg har ofta flint. Alltså det... Är attributen viktiga för dig när du skriver? Jag svarar ja på den frågan utan att riktigt förstå den. Nej, bra. Då tittar vi. Varsågod. Det är ganska lika. Det är folk som blir kära, folk som gör slut. Så att min ambition är att det görs på ett nytt sätt. Där är du. Var det något särskilt? Jag var skådespelare från början. Det passade mig inte. Jag var rätt usel skådespelare. Och... Jag kommer på så mycket pisk hemma nu. Det gick ganska lätt. Alltså hon ser så grå och trist ut. Ja, men det där är inte jag, det är min tvillingssyster. Det är Elinor. Oj, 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 vad det här kommer att skita sig. Jag skriver förhållandevis fort. Kolla. Så för mig är det en ganska bra timpeng. Och jag hoppas få göra det så småningom. Att skriva en serie som repriseras vart femte år. Som folk tycker är fantastiskt. Vilket underbart tack. Jag mådde inte bra. Något var det, alltså. Något var det. Jag tror jag krisade rätt hårt. Det var något fel i året. Det jag tror att det var en 30-årskris där som liksom tog sig uttryck i att allt växa. Och... Jag tyckte det var jättefint. Jag tyckte det var jättefint. Fint var det, men det var trevligt att se igen. Mm. Ja, vi kommer aldrig hamna där igen, kan jag säga. Nu är det dags. Tina Hans, scenen är eran. Det är dags. Upp på densamma. Vårat underbara husband står och väntar er. Under tiden, Rigmor och Peter, nu kan ni dra på 3 poäng. Ganska viktiga poäng här nu. Mm. Denna låt ni nu ska få höra gjordes av en duo. För 1 poäng så vill jag ha svaret på vad showen och den mycket populära skivan hette från den här showen. För de gjorde en show och så släppte de en skiva med samma titel. Vad hette den? För 3 poäng så vill jag också veta vem som skrev musiken till deras mycket, mycket sedda barnprogram. Och han har även skrivit musiken till Jag är nyfiken gul-filmerna och Jag är nyfiken blå av Vilgot Sjöman. Han har skrivit till Nybyggarna av Willem Moberg, Raskens av Willem Moberg och även Sagostunden. Så det här är en gigant när vi pratar musik. Det tänker ni på när ni nu ska få höra dem på scen. Välkomna Tina Hallin och Hans Rosenfeldt!
Visst kan du ta. Vadå? Ett endast glas. Nej. Det gör dig lätt. Det är dig som gras. Och allt du säger, tjejer, säg så bra med starka grejer. Ikväll är din chans, nu är det dans. Bli killen ditt brudarna dras. Du känner dig stark. Ja, jag är kraftigt byggd. Och inte så blyg. Nej, blyget har aldrig varit lika mig. Och ingen vet att du tar din smyg. Minns min regel, om du vill ha trevligt på en fest, bäst att ta sig ett glas. Nej. Det brukar börja med ett glas, sluta med ett ras och med simpel slas has i slummen. Kroppen blir lite deg, du blir trött och seg, varje litet steg blir ju knas. Och tungan den blir slapp, vilket underkapp, inte det är någon som en stum än. De nobbar dig om du är full som ett as. Och inte känner man sig tuff, det är bara bluff. Nej, man blir en bufflig och dum än. Faller snart i sömn tills man stel och öm, vaknar med en ömklig grimas. Det är min saforismen om alkoholismen. Det är pest att ta sig ett glas. Hörde, nu lyssnar du på mig. Nej. Visst kan du ta ett endast glas. Det gör dig lätt. Jobbar lite deg, du blir trött och steg. Varje lite steg blir ju knas. Och tungan den blir slapp, vilket handikapp. Tjejerna knappast något som bara sluddrar och droppar dig. Om du är full som ett as. Och inte känner man sig tuff, det är bara blött. Nej, man ser en buktig och dum än. Faller snart i sömn tills man stel och övnar med en öppning grimas. Som minns min regel. Det finns aforismen om alkoholismen. Det är fest att ha sig ett glas. Lite glas, det kan inte vara så farligt. Kanske får jag fjong på min spela god, kanske kan jag röra mig med gras. Och då blir det lätt som en gnuggen tant, kan jag säga vad jag vill. Till Gullan Svensson, kvällen säker, kvällen i väldig extas. Man blir en säker individ, inte stått till mig, jag är lite glasigt försvarligt. Så det är sånt som är lite bra, så gör du min sömn, det är bra. Tänk till moralen, nu börjar ju balen, det är bäst. Att ta sig ett litet glas kan väl inte skada, va? Bäst att ta sig ett litet järn i det andra benet också. Okay. Bäst att ta sig... När jag börjar kan ni tömma hela flaskan. Okay. Bäst att ta sig ett glas. Skål! Tina Lin Hans Rosenberg! Herregud! Hur i hela friden fick du in den texten jag i det tempot? Det fick du visst. Inte hela tiden. Det var helt fantastiskt. Ja, det var faktiskt imponerande. Ja, det var verkligen grymt imponerande. Jag ska gå hem med min gissjacka. Ja, gör det. Tina Hans, fantastiskt bra alltså. Hur länge har ni övat på den texten? Vilket tempo? Det är ju sån... Vi övade faktiskt första gången igår. Nej, det är så? Ja. Ja, grymt bra. Väldigt, väldigt imponerad. Rigmor och Peter, jag ska bli imponerad av er med om ni tar detta. Detta är en ganska svår fråga tycker jag. Mm. Ni känner ju igen den, hoppas jag. Vet ni vilka det är som gjorde den? Vi vet ju, det är Magnus och Brasse. Mm. Kommer ni ihåg vad showen hette? Den hette väl Varning för barn. Det gjorde den, och det är ett poäng. Och vad kan man få med nu då? Nu kan man få då, om man vet den här fantastiska kompositören. Alltså han som gjorde musiken till Fem myror är fler än fyra elefanter. Han har gjort musiken till Raskens, till Nybyggarna. Alltså det är ju en gigant vi pratar om i musiksammanhang. Jag gissar på Bengt Eneryd då. Och ni gissar så rätt, ni är så duktiga! Bengt Eneryd, absolut. En gigant i musikrättsar. Och nu blir det så skönt, för nu börjar ni glida in faktiskt. Tina Hansson 19, Rigmor och Peter har 13. Och jag böjer mig ner och hämtar upp lite textremsor igen. Nej. Nej, säger du Peter. Förra gången tog Tina Hansson storslam på detta.
Du får hoppas. Nu är det jazz. Ja, men de är ju på matten nu efter. Ja, du är bara jazztitlar. Ja, jazztitlar, jazzlåta. Jerry, tänk på ditt rykte. Jerry, tänk på ditt liv. Det låter som en sån här... Jerry. Jerry, det... Men det är... vänta, Magnus Uggla är det där. Jerry, tänk på ditt liv. Och refrängen. Jerry! Ja! Jerry! Nej! Jerry! Va? Ja, tänk på ditt liv. Jerry! Jerry! Och där kommer refrängen. Och ja! Skiter i morsan, skiter i farsan, skiter i allt och det skiter jag i. Bra, de fogar! Wow! Ni värkte fram den, bra! Just så är det ju. Och Tina och Hans, jag vill också säga att jag uppfattade att ni tryckte. Du gjorde det. Att vi kunde. Jag uppfattade det, men jag ville gärna ha det. Jag vet inte. Hela tiden. Och då ska ni veta där hemma att vi också, här har vi alltså klippt lite. Vi hade 20 minuter där vi satt och väntade på detta svar. Vi går vidare. Är ni med då? Ja. Det verkar så lätt att bara stöta på. Det verkar så lätt att bara stöta på. Får jag bara säga en liten sak? De var först. Nej, det var deras ljud. Det är Gyllene Tider-låt. Jag vill känna din kropp emot min. Tack! Göra pulsen slå. Din mun tätt emot min. Hjärta snabba på. Jag ser på dig. Bra! När vi går på disco och du vill dansa och jag vill bara sitta och snacka. Är det lätt att man drar en vals? Om en massa tomt snack om ingenting alls. Bra text. Här kommer en annan bra text. Ni fick poäng. Mister, your eyes are full of hesitation. Your eyes are full of hesitation. Ja, det är den. Yes, sir. I can boogie. When I sing a certain song. I can boogie. Starka på textlämpen. De är grymma på detta, måste jag säga. Tina och Hans, ni har 21 poäng. Rigmor och Peter, ni har 14 poäng. Det har blivit dags för sista minuten. Bakom ryggen på dig, Hans, kommer dyka upp artist eller grupp. Och det gäller för Tina att sjunga. Man får säga pass på båda ställena. Och när man kan, när man har klarat, så byter man plats. Ni är grymt duktiga och ni har väldigt bra koll. Ni leder med 7 poäng och nu kan ni liksom ta hem segern med den 500 000 vi spelar om ikväll. Men ingen press. Ingen press, ingen press, absolut inte. Eller så går det åt helvete. Det gör det aldrig. Er sista minut börjar nu. Ont är ju runt. Det är absolut. Första poängen i början. Tjena morsan, hejsan, stabben. Jajamän, bra. Pass. Pass på Pernilla Andersson. Pass. På Mika. Pass. På Celine Dion. Pass också. På Kiss. Tom, kom, ta mig hem härifrån. Kom, du brinner. Pass. Pass på Bransan, Sissela. Pass, vad är det här? Äsch. Pass. På Erik Hjell. Mercedes-Benz. Oh, nej, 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 nej. Då tar vi hon, den andra. Hon. James Joplin. Ja, ja, ja. You can touch this. I'm standing strong and I'm gonna be like this forever. Pass. Pass på Sarah Dawn Finer. Hum humlego. Ja, Lars Winnebäck. Jag Polska namn. Jag fick Nathalie Imbruglia. Jag gjorde det. 4 poäng fick ni. Det var ju jättebra. Nej, det är inte dåligt. Men det är dåligt. Nej, det är inte bra. Härligt. Och det är så bra, för då är det fortfarande lite spännande. För det är faktiskt så här, ni har 14 poäng och de har 25.
Nej, men det är faktiskt sant. Det högsta någon har tagit någonsin är 10 poäng i detta programs historia. Och nu behöver ni bara ta 11 för att komma upp i oavgjort. Alla ni där hemma nu, ta stopp och väx på fingrarna så ni inte sitter och biter sönder dem. För det har blivit dags för er sista minut. Vem vet inte jag, vem vet inte du, vem vet ingenting nu och inget idag. Jag vet, du vet jag inget. Vet inte det är du ju... och inte jag. Ja, det... Nej, pass, jag pass på det säkert. Jag kommer få käng. Oh, det är ju... pass då då. Ja, pass då. Pass på okay, YouTube. Ge mig bra vibrationer. Bra. Lotta Engberg. Nej. Men, Kiki Lotta Betta. Ja, Kiki. Unite people. Vad Mali? Ja, vad Mali. It's a heartache. Bra. Nothing but a heartache. Jag kommer inte på tjejen snabbt. Pass, pass, pass. Bonnie Taylor, pass. Båt, nej, pass. Bob Dylan gav inga poäng. Ni har fått 2 poäng. Ni har 16 poäng, men vi har ett vinnande lag. Det är Tina Alin och Hans Rosenbältas afton. Upp på scenen kommer blommor och blader till er. Åh, herregud. Vilket program. Hoppas ni har haft trevligt där hemma. Hoppas att ni ser oss nästa vecka.